liknar Tagore med sin traditionella indiska klädesdräkt en Jesusgestalt. Och genom att det verk han belönades med Nobelpriset för, alltså diktsamlingen Gitanjali som betyder sångoffer, utgjordes han av en samling mästares andliga dikter, kom han i västerlandet under många år att betraktas som en representant för ett tidlöst Indien präglat av andlighet. Men det är en grov missuppfattning. Född som hindu, men i en familj tillhörig reformrörelsen Brahma Samaj, som bland annat tar avstånd från kastsystemet, sökte Tagore livet genom att finna en syntes mellan österländskt och västerländskt tänkande. År 1937, några år före sin död, formulerade han i bokform sin filosofi som Religion of Man. I Shantiniketan valde han att införa onsdagar som vilodag, fri från kopplingar till existerande religiösa traditioner. Vi sjunger nu en sång som heter Pagla, Hawar, från 1939. Och det är alltså 2 år innan Tagores bortgång. I den vilda vinden en regnig dag, det vilda i mitt hjärta vaknar. Och bortom det kända och det sedda, där inga vägar går, rusar utan vimmel eller sol. Kommer du någonsin hem igen? Nej, nej, nej. Alla vägar har rasat. Alla väggar har rasat. I den regnfyllda kvällen. Jag är i Balarams gelärjunge och alla berusade sandas och dansar i min dröm. Jag begär det som inte går att begära. Ska jag få det som inte är menat att fås någonstans? Nej, jag kan inte. Nej, jag kan inte. Ändå kommer jag att eftersträva vad som är på grund av möjligt.